Nej, det är tja. Det är 14 nummer idag. Inte så länge kvar till jul. Men lucka nummer 14 kommer här, julkalender. Ja. Det är dags för Liseberg och det är dags för Gröna Lund. MKRs turneringspaket 10%. Och det kommer man kunna vinna så jävla mycket. För ni vet, MKRs run i Liseberg, alltså afterworken, Gröna Lund 200-ringen. Alltså ni snackar det, vi snackar det gubbar. Alltså det kommer bli så jävla bra. Nu kör vi. Fan vilken jinx. Ja. Hur som helst, det ni ska göra är att lägga en bet på matchen Celta Vigo Cadiz och högst odds på vunnet bett avgör alltså matchen, och det här ska ni alltså göra att ni kommenterar på Facebook eller Discord, ni skickar en bild på er bett precis som vanligt som ni har gjort under hela julkalendern. Så ja, ett singelspel vill jag se. Vunnet. Bettet på match kostar 50 kronor också. Det sa jag väl i början kanske. Nej. Ja. Nej, okej, 50 kronor. När är deadline då? Det är klockan 18 som vanligt. Och det bra. Sista. Paketet spelas antingen på tisdag eller torsdag. Klockrent avsnitt. Inga frågor på den. Hörs någon annan gång. Hej.